Skogsvagn 13U. Ja. U står ju för Unibody. Och här har vi då alltså en ramkonstruktion som är då en blandning egentligen mellan dubbelram och singelram. Han är vridstyv som en dubbelram, men smidig som en enkelram. På de här rammodellerna då kan man även välja till banksystemet som vi brukar, eller som vi kallar för skotarbankar. F*** också. På den här sitter det även bankar eller stöttor som är av skotartypen, som då är flyttbara. En med hela ramen i olika bulthål då, så man kan anpassa utifrån vad man har för längd på virket. Det finns även möjlighet till virkesortering. Den här vagnen är då utrustad med navdrift på två hjul. Black Bruin-motorer. Här har vi möjligheten att välja att sätta dem fram eller bak. Men vi har även fyrhjulsdriven navmotorer. Och då även den lite enklare modellen med Robson-drift med en rulle som ligger här emellan och hydraulisk motor som drar alla fyra hjulen. Stödben i lavettform ger en bra markfrigång på vagnen. Också en väldigt stor bra stabilitet i, för den får ett håll lite längre ut ifrån vagnen än de teleskopiska stödbenen. Samtliga våra stödben har också trepunktsfäste om man någon gång skulle vilja flytta över och ha bara kranen på traktorn. Så finns den möjligheten också. Vi har ett ventilbord, ett el-IHC-bord som vi hade flyttat upp och satt på bommen här för att få en bättre sikt ner i vagnen. Och här finns det då med minispak, både med display där man kan välja flera olika förare. Och då även som i det här fallet en radiostyrning då.